För någon av oss hoppas att det blir bättre. Vet att inget är för evigt, förutom att jag packas av en ledare ute som det kom. Så fort jag råkar tanka bak. Yeah. Och viktigast av allt är tiden nu förbi mig som vad inte tycker att. Så även om det mesta brinner bort med tiden som en lägereld, det är bara tacksam att jag slapp gå hela långa vägen själv. För det var bara vi då, vi två. Vi brukar säga shit om där är bra på slösa tid då. Röken var vår rid då, hoppen var vår drivkraft. Har igenom att lägg ingen para på någon livvakt. För jag kan vara i skyddsväst, handla dem med myggbett. Tagit oss i vårat lilla rymdskepp. Yeah. För jag misstagar utan mat eller sömn. Som Biggie sa, allt var bara en dröm. Now here we go.